Jag skriver det här för att varna resten av mänskligheten. Jag har upptäckt något som aldrig borde få ses av mänskliga ögon. Något så hemskt att jag inte längre är säker på om vår värld är verklig. Hur kan jag existera i ett universum där sådan ofattbar ondska också finns? Är detta ett tecken på att vår värld bara är en illusion? Är livet och våra upplevelser verkliga? Är döden verklig? Det finns bara ett sätt att ta reda på det. Johan, jag tar med popcorn. Åh nej. Så jävla dålig kan det inte vara. Felix recenserar. Hej och välkomna till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den underbart dåliga filmen Django Unchained. Och nej, det här är inte uppföljaren till Django Unchained. Och ens nämna de två filmerna i samma mening är en förolämpning mot hela jävla filmmediet. Kommer ni ihåg The Zombiejägare som jag recenserade för några år sedan? Det var en film som var så rörig och hjärndödande dålig att man bara satt som en grönsak efter att ha sett den. Django Unchained har exakt samma effekt. Men medan The Zombiejägare förgrep sig på en näthinna med värdelösa kameravinklar och specialeffekter massakrerar Django Unchained hjärna med de sämsta skämten i världshistorien. Jag fick den här filmen av Johan Larsson i psykakuten. Han kunde lika gärna kört en jävla hillebard upp i skrevet på mig. Seriöst, och kolla på den här filmen är som att få sin själ besudlad av ett jävla bergatroll. Man vill inte fucking leva efteråt. Man vill bara rycka ut sin själ, skrubba den med svinto och dränka den i saltsyra för att få bort skamfläckarna. Men man vet, innerst inne, att det är lönlöst. Man har blivit ärrad för livet. Låt oss börja med omslaget, för jag tänker skjuta på det här så länge jag bara kan. Filmens tagline är, man behöver inte ha talang för att åka på turné. Då kanske du tänker, åh vad tokigt, det där låter inte alls som något som kommer få mig till att vilja ta självmord. Det låter ju lite småknasigt och kanske till och med kul. Fortsätt du tro det. Fortsätt du fucking tro det. På omslaget ser vi alla karaktärer vi snart kommer att lära oss att hata. Huvudpersonen Morten som sitter i Hawaii-skjorta och någon jävla flygarmössa och håller en skylt där det står Hollywood. Att pilarna pekar åt båda håll betyder antagligen att den här filmen är så långt ifrån Hollywood det går att komma så att alla håll är det närmaste hållet. Hans sköna sidekick Gregor som verkar önska att han aldrig gått med på att göra den här filmen. Sångaren Niklas som ser ut som att Billy Joe Armstrong från Green Day och en Elvis-imitatör från en sunkig bar i Klippan skaffat ett barn tillsammans och kastat det till vargarna och även... Åh nej. Åh nej, åh fuck nej. Det där tänker jag inte prata om nu. På baksidan beskriver de filmen som en komedi. Django Unchained är en komedi på samma sätt som en hög med elefantdynga är mat. Någonstans där inne kanske det finns en molekyl som är ätbar, men det måste vara något allvarligt fel på dig om du börjar sleva i dig skiten. Precis som det måste vara något allvarligt jävla fel på dig om du tycker att den här filmen är rolig. Jag har sett den här filmen, inte en, inte två, utan tre jävla gånger. Tre gånger har jag varit så här nära och bara avslutat allt och fucking halshugga mig själv. Men för att det här ska kunna bli en recension måste jag se den igen. Basse, ja? Göm alla vassa föremål. Faktum är, göm alla föremål och täck in alla väggarna med feta jävla madrasser. Annars kommer jag nu hitta ett sätt att ta självmord inom typ en minut. Du menar begå självmord? Bara fucking gör det, okej? Okay? Ja, ja. Så, det har blivit dags att kolla på Django Unchained. Filmen inleds med citat som ska få oss att vika oss av skratt. Men jag vill bara vika ryggraden av den jävel som skrev den här texten och bara sista fucking knäcks på mitt och bara... Vi får sen ett fancy smans intro där kameran snurrar runt och visar våra tre huvudkaraktärer och hur sjukt olika de är. Morten sitter och mediterar och putsar på sin filmkamera, Gregor tittar på fotboll och käkar chips och Niklas plonkar på sin gura. Här har de antagligen tänkt, vi gör ett montage där huvudkaraktärerna gör något som är typiskt för dem så kommer folk fatta direkt vilka de är. Men sättet som det är filmat på gör ju bara så man känner sig åksjuk och man missar nästan allt som händer i bild. Så allt som händer är att man börjar associera huvudkaraktärerna med känslan av att vilja spy.
Vi klipper sen direkt till när Mårten är på jobbet, så det där introt var inte sammankopplat med storyn på något sätt alls. Vad fan är hans jobb egentligen? Att mäta klossar? Är det på riktigt? Åh, vänta. Är det det som ska vara skämtet? Hur de där klossarna mäts inte av sig själva, så är det. Åh, fy fan. Sluta. Siglas och den här liran mobbar Mårten för att han är filmintresserad. Eller ja, de mobbar honom för att filmen måste etablera att han är filmintresserad. Och de gör det så jävla genomskinligt. Blir det någon Oscarsgala eller? Men det de inte vet är att Mårten håller på att planera en stor filminspelning. Har du fixat med projektorn? Jag tar med mig sponsringsfilmen då. Vad fan är grejen med alla jump cuts? Han säger ju allting i realtid, så det finns ju ingen anledning att göra tidshopp här. Och varför håller han telefonen med fel hand när han pratar? Eller ska det vara ett skämt? Ska vi fucking skratta åt det här? Vi ses på skolan om 4 timmar. Alltså, for fuck's sake, det här är ju bara pinsamt. Vi klipper sen till en riktigt knasig trailer till filmen de egentligen ville göra. Den här scenen, och många andra, är så full med knas som inte funkar att jag inte kommer hinna stanna och kommentera allt. För då skulle den här recensionen bli typ 5 timmar lång, så det är nog bäst att ta fram en dåligt skämt-counter som plingar till varje gång ett skämt misslyckas. Vad fan? Du kan ju inte bara lämna mig så här! Inte en gång till! Wow, det där var ungefär lika kul som att bevittna ett folkmord. Tydligen visade de upp trailern inför en testpublik. Bravo! Håll käften, kärring. Varenda sekund är det ju ett skämt som faller platt. Hade den här tanten bara haft en gnutta inlevelse hade ju det här kunnat vara lite kul. Men nu känner man sig bara som Sideshow Bob när han trampar på en massa krattor i Simpsons. Där var ett dåligt skämt. Där var ett till dåligt skämt. Där var ett till dåligt skämt. Ljudet här är också bortom för jävligt. De har spelat in i ett rum som ekar asmycket med en mikrofon som inte alls är anpassad till den här miljön. Res er upp allihop och ge oss ert stöd. Jävla idiot. Jaja, hur mycket pengar fick de in då? 63 spänn. 63 spänn? Alltså, sicket jävla slöseri. För de pengarna hade man kunnat köpa 6 cheeseburgare och trycka ner dem i luftstrupen på Mårten och ändå ha 3 spänn över. Niklas tar sedan sitt förnuft till fånga och ditchar de andra. För han tänker åka ut på sin egna turné och spela musik. Jag lägger ner. Spelar huvudrollen i äventyrsfilmen. Det går inte utan dig. Jag är ledsen. Det här ska då kännas spänt och dramatiskt, som att deras vänskap slits sönder, men det känns mer som att de var under pistolhot när det filmades. Ja, men gå då! Skulle det där vara ett skämt? Eller kör de bara in under inspelningen? Tittar man i eftertexterna ser man att tanten spelas av Maj-Lis Wernersson, som verkar vara han som spelar Mårtens farmor. Så vill han tvunget få med sin farmor i produktionen, eller alltså... Ju mer jag tänker på detta, desto mer domnar min hjärna av, så det är nog bäst vi bara går vidare. Inte nog med att huvudrollsinnehavaren hoppat av hans filmprojekt, Mårten får dessutom sparken från klossmätarfabriken. Sitter och leker? Vad fan håller du på med? Jag kunde ju för fan ha dött! Lycka till med filmkarriären! Jag har fan mer talang än du i mina bajskorvar! Ett bajsskämt? Det är ju nästan ett steg upp för den här filmen. Jag har fan mer talang än du i mina bajskorvar! Stop it! Get some help! Vad exakt är det han flyr ifrån? Kan någon snälla förklara vad det är som pågår? Tydligen blir han jagad av någon snubbe som han är skyldig pengar och han snor hans kamera och filmband. Jag sa jag skulle ha mina stålar! Skyldig själv! Dock, är verkligen de här sketna banden det mest värdefulla han kan ta från honom? Jag förstår ju att han vill krossa hans drömmar och se till så att Django och Thor aldrig blir av, men det är ju... Eller vänta, nu när jag tänker efter, jag är nu faktiskt helt och hållet på den här snubbens sida. Är det bra på det? Ja, det är ju hela... Dos!
Alltså det här mimet börjar redan bli uttjatat och vi är bara 10 minuter in i filmen. Så vi får nog byta ut det till något nytt. That's not funny! Sådär, nu kan vi köra vidare. Men då plötsligt händer... Vad fan nu detta är? Tjena! Det finns bara två sätt att nå framgång i showbiz. Det första, det är en riktigt ruggigt sjuk talang. Det andra, det är att du säljer arslet av dig på en riktig explosiv dunderturné. Detta är då filmens försök till att vara självmedveten och visa att, ja, vi vet att vi inte är så bra. Men det blir inte särskilt roligt. Man sitter bara där och tänker, nej, det är ni fan i mig inte. Fattar du? Ja, men skratta då för fan! Han vaknar upp ur vad fan nu det där var och kutar hem till Gregor. Fotboll. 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 Nej, nu tycker jag du är dum. Jag har fått en idé som kan ge oss resurser så att vi kan göra det vi alltid har drömt om. Och kan bara få på sig igen. Hä? Säger han, få på en påse igen? Och kan bara få på sig igen. Åker boll fokus i... Alltså, slå på textningen för fan. Och kan bara få på sig igen. Ah. Kul skämt, grabbar. Vi ska ut på turné. Driver du med mig, Niklas? Haha, han stirrar ju på honom och gick närmare än vad som är socialt accepterat. Så kan man inte göra! Alltså, varenda skämt är ju som en liten mini-tragedi för fan. Sen får vi ett montage där Mårten snor tillbaka banden och säljer allt han äger för att ha råd med en husbil. Och Gregor googlar hur man gör giffar till deras nya hemsida och ser ut som att han fick en lobotomi i julklapp när han var 7. Ja, ja, ja! Innan Kickstarter och Patreon skapar man bara en ful giff och sen hade man cashen kirrad. Då blev det dags för turnén och de åker och ska lasta in allt i sin nya turnébuss. Låt oss bara kolla på den här scenen i sin helhet. Just. Ta-da! Här har vi ett perfekt exempel på ett skämt som hade kunnat funka, men som bara blir pannkaka. Visst, det är ju ett skämt som gjorts 1000 gånger, men att det känns gjort är det minsta av problemen. Här är några av de andra. Man ser tydligt att det inte sitter någon i förarsätet på den första husbilen och att ingen går in och sätter sig i den. Men när den kör iväg är det helt plötsligt en snubbe i bilen och exakt samma sak händer med bil nummer 2. Med tanke på hur deras bil står har de antagligen kört in den här vägen. Då borde de ju ha sett att det stod 2 andra bilar bakom husbilen och då borde ju inte Gregor bli förvånad. Vad är oddsen för att 3 bilar skulle stå på rad i storleksordning så här? Det hade inte varit konstigt ifall de stod på en parkering på, jag vet inte, en fucking bilhandel. Men detta är ju bara något öde industriområde. När Mårten ringer snubben som äger bilen pratar de specifikt om att han ska köpa en husbil. Hej, jag såg ju någon som husbilen. Men bilen han faktiskt får är en minibuss. Så vad fan hände med husbilen? Antagligen hade de inte råd att hyra 3 feta husbilar till den här scenen. Men då får man ju för fan skriva om manuset så att scenen fortfarande funkar. Och inte bara låtsas som att det här är husbilar. Liksom istället för att ens nämna husbilar kunde Mårten sagt, kolla vilket åk jag fixat. Och sen kunde de kört exakt samma scen. Och slutligen, även om de fixat alla de tidigare problemen hade det fortfarande inte varit roligt eftersom Gregors reaktion är så jävla svag. Komisk timing och inlevelse verkar vara 2 koncept han aldrig någonsin hört talas om. Men ja, låt oss gå vidare. Hits and action. Det är gamla kortfilmer. Det är varken tuttar eller aktion. Så länge man har ett schysst omslag så köper folk vad som helst. Case in fucking point. Du, det kommer en råtta eller något där bort. Åh nej. Det är vår maskot. Åh nej. Nej, nej. Jag antar att det inte går att undvika det här längre. Mårten har av någon anledning skaffat en maskot till dem i form av den här räven. Har ni någonsin sett något värre mardrömsmaterial?
Den är bara så sjukt sunkig. Som att någon målat Björne orange och smält honom. Och de där ögonen. Fy fan. Men okej, vad var Mortens tanke med det här? De har faktiskt lagt in en förklaring på det, men det tog mig 3 gånger innan jag ens la märke till den. Och det är antagligen för att de bara la på en voiceover på ett klipp där det inte ens var tänkt att vara från början. Tänkte han kunde vara bra att ha och ställa in oss till barnfamiljer. Det känns som att de upptäckte att det här inte makade sens och slängde på en förklaring i sista minuten. Både de och Niklas kör iväg på sina turnéer i alla fall, och nu drar de av ännu fler av de mest uppenbara skämten de kunde komma på. Haha, bilen får motorstopp direkt! Niklas kör ju en konstig moped, en sån kan man inte köra i! Vilka knasiga ortnamn va? Och kolla, han står ju och skiter! Han tappar ju något när han körde! Och där körde de ju förbi en mimare! En mimare! Fattar ni? Den här filmens målgrupp måste ju för fan ha varit människor som aldrig hört ett skämt i sitt liv. De glömmer dock förklara något av det mest basala i alla road movies, nämligen vart de är på väg. Bra jobbat där! Alltså vad fan händer? That's not funny! Detta känns verkligen som taget från en Tim and Eric-sketch, fast det är inte roligt. Detta borde vara så awkward att det blir kul, men det är det inte. Det är som att han inte lever sig in i det och egentligen bara tycker det är pinsamt. Det är jävligt svårt att sätta fingret på exakt vad det är som gör att det inte funkar. Det är lite som en mögelost som legat för länge i kylen. Möglet är ju en feature, men det är ändå någonting som känns jävligt off. I alla fall, under tiden har Niklas kommit fram till första stoppet på hans musikturné. Jag vet att det är lite tidigt, men jag hade skönt drag på vägen. That's not funny! That's not That's funny! Not That's funny. Not funny! Och där var knasmätaren nummer 2 sönderkörd. Jag tror vi får börja räkna när skämt faktiskt funkar istället, om vi inte ska bränna igenom alla memes vi har innan recensionen är slut. Och jag lovar, går den här över noll kommer jag sätta in alla pengar jag har på det där bankgirot de hade med innan. Efter lite mer knas, där han är tvungen att betala för ett sunkigt hotellrum, är det dags för själva spelningen. Publiken på spelningen ser typ ut att vara inlagd i efterhand, och det förstärks bara av att de aldrig filmar i en vinkel där man borde se publiken sitta i ladan. Så de kunde antagligen inte få dit en enda person som kunde stå ut med att höra honom sjunga. Det är dock lätt att förstå, för låten han spelar är verkligen ren jävla smörja. Nej, betyder jag. Nej, betyder jag. Detta är ett praktexempel på att edgy humor inte på automatik är rolig. Har man lite finess går det att skämta även om hemska saker, men har man inte det går det bara käpprätt åt helvete. Låt oss bara göra en liten jämförelse. Här har vi någon som vet vad fan han sysslar med. I'm not condoning rape, obviously. You should never rape anyone. Unless you have a reason, like you want to fuck somebody and they won't let you, in which case, what other option do you have? How else are you? Och här har vi Jan Guantor. Det är som natt och dag, eller hur? Förvånansvärt nog går det inte bra för Niklas och han gråter sig till sömns. Åh, hoppas han aldrig vaknar. Nästa morgon vaknar Mårten och Gregor till ljudet av 24 karat knas. Ska det här vara någon att se det här? Det där citatet borde de fan ha skrivit på DVD-omslaget. Ska det här vara någon att se det här? Blir det någon kaffe eller? Jag var tvungen att mala bönorna. Det här är lite som bakgrundsskämten i Nakna pistolen, fast inte alls i bakgrunden. Och det går inte att urskilja vem som säger vad utan att se det flera gånger. Och det var inte särskilt roligt heller. Men det är ju bara en liten detalj va? Sen kommer vi till en av filmens bästa scener. Mårten och Gregor badar i en sjö och i bakgrunden trillar räven på några unga sandslott och blir attackerad av deras pappa. Ja, men... Jag ska nu bara sitta och loopa det här klippet ett tag. Mårten ligger sen och drömmer om hur bra det går för deras GIF-kickstarter-kampanj. 200 000 besökare om dagen. Undrar om det kommer en dåligt animerad drömsekvens med tittar mot himlen. Nej men titta, det gjorde det! Yeah! Hollywood, here I come!
Det här kan vara ett bra tillfälle att påminna om att manuset till filmen skrevs av inte mindre än 4 personer. Jesus Christ, superstar! De slog ju verkligen ihop sina kloka skallar här. Jaja, i drömmen flyger han ett stridsflygplan på väg mot Hollywood. Fråga inte ens. Och blir jagad av sin pappa. Han skjuter honom mot helvete, men striden är inte slut än. Snubben han lånade kameran av dyker upp i en zeppelinare och detta är en stark kandidat till den mest off-scenen i hela filmen. Jag ska ut plan med kameran och mina drömmar. Här har vi en som dök upp på inspelningen avspackad och använder manuset för att torka bort en tequilaspya istället för att läsa det. Ge honom en fucking Oscar. Hela den här drömsekvensen tillför fucking noll, så vi bara går vidare. Under tiden i Niklas storyline, som de egentligen lika gärna kunde ha slopat eller slagit ihop med de andra, så har han fått motorstopp. Ett knasigt skämt åker förbi och han får ögonkontakt med den här tjejen. De här cyklisterna har varit med ett par gånger tidigare och bara kört förbi i bakgrunden. Jag antar att det ska vara typ som kanotsnubben i Göta kanal, förutom att de aldrig råkar ut för någonting kul, utan bara typ är där. Genidrag. Men innan deras flörtande får någon uppföljning ska Niklas ha ännu en spelning. Och precis som innan kunde de inte få dit någon publik, så istället har de bara lagt på de här klappljuden. Det låter som att de bara lagt exakt samma ljud 2 gånger efter varandra. Hur jävla svårt hade det varit att spela in flera klappljud så att det faktiskt lät som en publik? Kolla, hur jävla svårt var det? Han börjar sjunga i alla fall. För jag skulle bli en stjärna. Ja, jag skulle bli en stjärna. En lysande klar med skinnbrallor på. Och publiken ropar oh, oh, oh. Det här är ju varken bra eller kul, va? Men det är ändå ett steg upp jämfört med resten av filmen. Man märker att de faktiskt lagt tid och energi på det. Och de har till och med hyrt in några dansare som vet vad de gör. Eller ja, de kanske inte riktigt visste vad de gav sig in på. Med tanke på att de gick med på att vara med i den här filmen. Men ändå. Jag har dock ett par klagomål. Bara typ 10 stycken. Varför är den här vinkeln helt sned? Är detta bara med för att han som spelar Niklas vägrade skådespela om man inte fick klämma in lite av sin musik i filmen? Varför är den här rödspringaren inte med mer i bild? Har de snott alla specialeffekterna från en jävla Barbie-film? Allt som fattas är lite schwing, så hade effekten varit komplett. Hur kom ni på alla genialiska lines som... Den smak i munnen, den smakar... Kunde ni inte rensat bort allt klotter från scenen innan ni filmade? Jag menar, kolla på möget. Det är för fan oanständigt. Kunde inte Niklas åtminstone låtsas spela på gitarren istället för att bara hålla i den? Och dansarna har fixat matchande kläder, hårstilar och dansrörelser för det här. Var det värt det? Var det verkligen värt det? Men jaja, vi har nu kommit halvvägs igenom filmen. Det enda man kan tänka på efter att ha kommit så här långt är: vad i helvete tänkte de när de gjorde detta? Det känns som att detta är ett sådär projekt man gör där man vet att man aldrig kommer lyckas bli filmregissör på riktigt, men ändå vill kunna bocka av det från sin bucketlist. Men jag börjar fan undra, det kanske ligger något mörkare bakom det här. Filmen kanske bara gjordes för att filmskaparna behövde tvätta en stor mängd pengar, och att investera dem i en film var ett sätt att göra det på. Eller Mårten kanske egentligen är en affärsman som fucking hatar filmnördar, och han gjorde den här skiten för att håna dem. Kul teori och så, Felix, men du måste fortfarande se klart den här filmen. Kan jag inte få typ en minut till med sån här dåliga teorier som... Nej, folk är här för att se dig lida. Okej, vi fortsätter då. Tro det eller ej, men scenen som kommer här efter har faktiskt ett syfte. Mårten ska nämligen få lite karaktärsutveckling. När jag var liten så hade jag och min farmor en liten klubb. Kolla på såna smalfilmer. Massa bra filmer. Jättemånga dåliga också. Som den här. Skämten skriver ju för fan sig själva. Synd bara att inte deras också gjorde det. Jag menar, hade de bara låtit manuspapparna ligga oskrivna och förmultnat i några år och sen kommit tillbaka och försökt tyda bokstäver i den sönderskrynklade mullhögen, hade det antagligen blivit bättre än det här. Jaja, Mårtens pappa tyckte tydligen att han var en tönt för att han höll på med film. Det hade kanske varit bra att etablera innan den där freudianska scenen där han skjuter sin pappa åt helvete för att han står i vägen för hans drömmar. Just saying. Medan allt detta knaset pågått har den där snubben Mårten var skyldig pengar upptäckt att Mårten stulit tillbaka kameran och skickat iväg sina hårdaste norska minions för att leta reda på honom. Din bror vill ha tagit dig. Vänta, var den där snubben hans bror? Kunde ni inte nämnt det lite tidigare? Om de nu ska göra ett sånt jävla nummer av att hela Mårtens familj var emot hans filmintresse, varför introducerar de allting nu, halvvägs in i filmen? Det borde ju varit bland det första vi fick se. Eller ska det föreställa en plot twist eller något jävla stilistiskt grepp att förklaringen på varför han är som han är kommer mitt i handlingen?
I så fall har de alldeles för höga tankar om hur bra de är på att göra film. Allt det här vägs dock upp av att de blir slagna i ansiktet med ett badmintonrack. Slå dem lite hårdare. Stopp! Nej, vad fan! Jag ska hämta den. Självklart ställer norrmännen sig i den enda positionen där de möjligen skulle kunna missa att han smiter iväg. Och för att Gregors existens inte ska vara helt meningslös blir han scenens hjälte. Och det är fucking smärtsamt att se på. Larsson 94. Gerrit Müller 78. Alltså det där är bland det mest lame jag sett. Det är som taget från en tecknad serie på Cartoon Network, men all glädje har bara sugits ur det. Hur som helst, de lyckas fly från norrmännen med kameran. Jippie. Och de kommer fram till ett stup. Nu finns det bara en utväg. Hoppa till er död och låt oss slippa det här eländet. Jävlar, det måste finnas en buske eller någonting att gömma sig. Eller? Vänta, de gör det faktiskt. Ja. Ja. Alltså, Felix. Mm? Felix, det är inte över än. Men alltså, de hoppade ju. Nej! Ja. Det var det. Joke. Något positivt kommer i alla fall ur detta. Mårten har fucking drunknat. Kom igen, för fan. Kan inte dö nu. Tänk att bli rädd från en säker död. Och det första man ser när man öppnar ögonen är den där jävla mardrömsräven. Jag hade för fan gått och dränkt mig igen. Sen kommer ett skämt springandes. Och sen springer det iväg igen. Ni har ingen aning om hur humor funkar, eller hur? Sen ska de köra vidare. Nej, men vänta. Du måste ta den. Du är jätteblöt. Och så kan du bli bort i bilen. Ja, för vi vill ju inte att han ska blöta ner de där nerspidda madrasserna de har i baksätet. De binder fast rävjäveln på taket, vilket självklart slutar med att han trillar av. Det mest intressanta här är dock att Gregor lyssnar på fotboll på radion. Är han helt ensam och det är öppet mål? Var är backlinjen någonstans? Han skjuter och det är ett! Han hajar både på målvakten och anfallarna och säger "Där satt den!" när målvakten räddar. Jag tror inte han hade en aning om vad det var han kommenterade. Men vad har då hänt med räven? Jo, han har hamnat i ett animerat musiknummer som såklart inte har någon inverkan på storyn. Detta är bara med för att ta upp tid och för att någon i filmteamet sa "Jag gjorde en video med några paintbilder en gång." Say no more, det ska vi använda. Den här musikvideon är på riktigt något av det mest imponerande i hela filmen. Det säger dock mer om filmen än om själva animationen. Mot slutet tar den dock en mörkare vändning. Diesmal haben wir eine Goldgrube gefunden. What the fuck? Die Schnauze sieht ganz schön groß und glücklich. What the fuck? Ja, ich liebe dich, liebe Schnauze. Das ist wunderbar. Så okej, han blir upphittad av några bondage-tyskar som fucking våldtar honom. Och detta ska då vara roligt. Vad fan är det vi ska skratta åt? Det här är ju bara fucking hemskt. Filmen är dessutom barntillåten, vilket får mig att starkt tro att de skrivit varenda ord på omslaget själva och inte fått någon utomståendes bedömning. I alla fall, efter en scen där Mårten försöker betala notan med hjälp av deras DVD-er. Det är massa titsenäck, tjejkänslor och sånt på mig. Sätter han sig och mediterar och det ger honom en genial idé. Jag har tänkt lite grann. Och vi behöver bara fixa lite mer pengar så kan vi fortsätta med turnén. Om vi bara fortsätter göra exakt det vi gjort hela tiden kommer allt lösa sig. För att fixa stålar bryter sig Mårten in hos en tant, vilket då ska vara knasigt. Det är dock inte vilken tant som helst, utan hans mamma. Hej mamma. Har du problem med den där filmningen igen? Slå vad de att det här egentligen var när de hade problem att få pengar till den här filmen. Som tur är har hans mamma alltid ett kuvert med pengar redo ifall han kommer på besök. Det är bara några hundra.
Så nu när de dubblat filmens budget drar de iväg för att filma igen. Under tiden har Niklas fallit in i en djup depression då plötsligt den där tjejen kommer och sätter sig bredvid honom. Förbered er på riktigt jävla smärtsam skit. Så du menar att du fick betala för rummet? Åh, kanktandutrustningen. Ja. Alltså det där är så dåligt. Man vill ju bara dö så pinsamt det är. Det är också ingen bra idé att referera till något knasigt som hände tidigare i filmen. Kommer du ihåg den där skitroliga grejen från innan? Nej, jag har inte skrattat en enda gång. Haha, visst var det kul? Hur som helst, Niklas faller för hennes oemotståndliga personlighet. Ja. Och de har lite sexy time off camera. Det nämns dock aldrig i hela filmen, så hur vet jag det? Jo, för lite senare i filmen har Niklas fått en könssjukdom av henne. Jag skriver ut en salva till dig som du får trycka på de umma partierna. Comedy gold! Han hade sex med en tjej, men sen blev det pinsamt. För så fick han gå till en doktor som också var en tjej. Och så fick hon se på hans penis. Vad kul det här var! Detta leder självklart till ännu mer menlöst knas. Han sticker ut i skogen för att smeta på salvan av någon anledning och de snor en scen rakt av från den där Mary. Nej men lilla... Mitzi! Alltså... Jag kan förklara. Den enda anledningen till att ens ta med detta i recensionen är för att scenen slutar med att Niklas blir nedslagen av hundens ägare. Bara slå dem i ansiktet på fan. Okej, bara låt den här scenen gå så går jag och poppar lite mer, okej? Så kommer jag tillbaka igen. I en annan del av filmen går Mårten och Greger till ett mystiskt hus. För det är ju 10 minuter kvar innan filmen kan räknas som en långfilm. Och då måste ju fylla ut det på något sätt. Lille kisset, jo. Mjau. Det där är typ det obehagligaste jag sett i mitt liv. Lille kisset, jo. Mjau. Det är för fan sådär mördare pratar med katter. Alltså herre fucking gud, de har ju verkligen noll inlevelse. De hade inte ens kunnat frammana en känsla ifall de blev mordhotade på riktigt. Snubben som bor i huset är tydligen en avdankad boxare som hatar katter. Hans fru har dessutom hängt sig i källaren och nu använder han hennes lik som boxpåse. Mitta kärringen! Detta kanske var kul på pappret, men här blir det verkligen inte roligt. Det framgår inte att det här ska vara mörk humor, utan känns bara fucking sinnesrubbat. Liksom, det finns bitar av filmen där man fattar vad det roliga ska vara, även om framställningen inte funkar. Men det här... Bra! Det är sättet! Alltså, vad fan? De lägger sasa därifrån i alla fall, och på vägen stöter de på Niklas och räven igen. Norrmännen kommer också dit och slår sönder deras kamera, och nu verkar allt kört. Men istället för att de tar sitt förnuft i fånga och slutar en självmordspakt så händer det här. Spaningsträffen. Kommer du ihåg damen längst bak? Hon är död! Vad kul. Okej, jag kan ge dem att det där var lite småkul. Och eftersom jag inte lovat att föra över alla mina pengar till deras bankkonto ifall roligt skämtmätaren gick över noll så får jag väl göra det. Nej, så det gick inte. Ja, där gick de missa de 7 kronorna. Med de 3 kronor de hade över sen tidigare hade de ju kunnat köpa en till cheeseburger de kunde trycka ner i halsen på Mårten. Men nu går inte det. För jävligt är vad det. De använder hur som helst pengarna för att måla turnébussen svart och skriva Django Goes Europe på den. Det är ju bäddat för en uppföljare. Jag ser redan fram emot att aldrig någonsin se den. Och sen, och jag kan knappt beskriva hur lycklig detta gör mig, så är filmhelvetet äntligen slut. Jag tycker dock att vi avslutar detta med några visdomsord från Mårten själv. Jag är en supernolla. Jag kommer aldrig att bli något. Bara att du kom till insikt till slut. Så det där var Django on Tour. Den här recensionen hade lika gärna kunnat heta 1001 sätt att säga det där var inte kul. Det är verkligen inte lätt att försöka sammanfatta den här filmen. Den har så många fel på så många olika nivåer att man inte vet var man ska börja. Det är som en jävla Rubiks kub av skit. Låt oss börja med det positiva. För det går nog rätt snabbt. Django on Tour är uppenbarligen ett filmprojekt som skapas med en jävla massa passion från filmskaparna.
I bonusmaterialet kan man se att de svetsat ihop egna kamerariggar och hela produktionen känns jävligt lågbudget på bästa möjliga sätt. Storyn är inte heller en dålig idé i grunden. En roadmovie om några misslyckade filmare som försöker samla in pengar till sin drömfilm skulle kunna bli jävligt rolig. Och det finns rätt många skämt i filmen som skulle kunna blivit roliga de också. Som till exempel... Jag kunde ju för fan ha dött! Kan du få din favoritdiktator? Hon är död! Vad kul. Men tyvärr misslyckades de totalt med att göra någonting med de här idéerna. Så den stora frågan är, vad var det som gick snett? Det var nog inte en enskild sak, utan en hel drös med saker. Till att börja med är de bevisligen inte bra på att skriva eller framföra humor, vilket är rätt viktigt när man ska göra en komedi. Ganska ofta så har de ett uppslag till en kul scen, men när de väl ska genomföra det så blir det bara pannkaka av det. Skämten har knappt en setup, den komiska timingen är obefintlig och halva tiden känns som att det inte finns någon punchline. Det går nätt och jämnt att utläsa att det ska vara ett skämt och det blir bara så jävla tragiskt att titta på. Det är som att de tänkt, fan tänk vad kul det hade varit ifall Grieger försöker sälja Tits and Action DVD:er till Jehovas vittnen. Haha ja, men hur gör vi någonting med det då? Vadå hur? Vi har ju manuset färdigt nu. Humorn känns också otroligt spretig. Som att de försöker klämma in alla humorstilar de någonsin skrattat åt i samma film. I ena stunden visade det sig att de stenhårda maffiasnubbarna bara använder badmintonrack som vapen och i nästa stund blir deras maskot våldtagen av några bondage-tyskar. I ena stunden gör de någon halvkass filmreferens och i nästa står de och boxar på ett ruttet lik. Med tanke på att filmen har 4 manusförfattare känns det lite som att alla ville få in just sina skämt i filmen. Och om det är så är det ett jävligt korkat sätt att jobba på. Tittaren kommer för fan inte bry sig om hur rättvis skämtuppdelningen var mellan manusförfattarna. Det viktiga är att skämten är roliga, att de hänger ihop och att filmen får en sammanhållen känsla oavsett om det är knasig Cartoon Network-humor eller en mörk komedi. Ska man leka runt och blanda humorstilar måste man ju först behärska de enskilda stilarna jävligt bra, för annars blir det ju bara en jävla röra av det, vilket är exakt det som har hänt här. Att det inte finns en sammanhängande atmosfär är ett av filmens absolut största problem. Många av sakerna de försöker göra hade funkat avsevärt mycket bättre om de redan från början försökte göra filmen i stil med typ Bröderna Fluff eller Snutarna. Det vill säga medvetet överdrivet och knasigt. De hade fortfarande kunnat göra många av de skämt de försöker sig på, men man hade direkt fattat vad de höll på med. Till skillnad från nu när man aldrig riktigt blir klok på vad fan det är för film man kollar på. Skådespelet är inte heller direkt lysande. Det känns som att alla egentligen tycker att det de håller på med är ganska töntigt. Det är explosioner, stunttricks. Stunttricks, det var ju ganska töntigt sagt. Om man hela tiden går runt och tänker på det så är det också så det framstår. Den som verkar allra minst närvarande och allra minst intresserad av att skådespela är han som spelar Grieger. Det känns som att hans repliker är skrivna som att han ska vara sur för att han tvingas med på turnén, men han levererar dem som att han läser en jävla manual. Han kom igen, vakna. En film att spela in, kom igen. Att hälften av skådespelarna verkar bestå av regissörens familjemedlemmar och släktingar gör inte saken bättre heller. Den enda känslan det här inger är att hela släkten har samlats och sagt, alltså vi måste göra någonting för Johnny. Han är 35 och har inte lyckats med någonting här i livet. Men Lasse, har inte du en gammal filmkamera? Ja, han skulle ju kunna göra en film ju. Ett annat problem är att filmen är lågbudget, eller snarare att den inte är tillräckligt lågbudget. Den är hyfsat snyggt filmad, de använder professionella kameror och de har en hel del rätt snygga miljöer. Men det känns som att allt detta är till filmens nackdel. Den hade varit mycket charmigare ifall budgeten verkligen varit noll, ifall de haft riktiga skitkameror och de lagt upp möjligt på YouTube istället för att trycka upp en ordentlig DVD. Det kanske kan låta konstigt med tanke på hur mycket jag kritiserar allt som är dåligt i filmen, men... Jag kan förklara. Många av de filmer som jag tycker är allra roligast att kolla på har en riktigt låg budget. Daniel Lemsas filmer är ett perfekt exempel. Om en film har riktigt jävla dåliga skådespelare, dåliga effekter och en dålig story men lyckas spela på sina brister på ett bra sätt, då kan resultatet bli sjukt underhållande. Det är lite som mögelostliknelsen jag drog tidigare i recensionen. Precis som man inte vill äta en vanlig ost som råkat bli möglig, är en professionell film som råkat bli dålig inte särskilt underhållande. Medan en film som vet att den är dålig och inte skäms för det kan bli jävligt kul. Precis som man kan uppskatta en god mögelost. Om du inte gillar mögelost... Alltså, det är en skitbar liknelse, okej? De som ligger bakom filmen, Johnny Wernersson och Malin Dahl, jobbar med att göra produktionsfilmer, kortfilmer och reklamfilmer. Och de verkar faktiskt vara rätt bra på det. De klarar av att leva på det och alla pengar de la på Young on Tour har de tjänat ihop helt själva, vilket är jävligt imponerande. Att man går sin egen väg och följer sina filmdrömmar är dock inte tillräckligt för att ens film ska bli bra. Det kräver genuin talang också.
Crazy Pictures är ett filmteam som har följt en liknande plan som de här två. De har bland annat gjort sketcher som Vaskduellen och reklamfilmer till Mediamarkt. Och på så sätt har de samlat på sig både kunskaper och pengar som de nu använder för att göra sin första långfilm, Den blomstertid nu kommer, som ser jävligt lovande ut. Skaparna av Yang Gong Tor har gjort nästan exakt samma sak, med den avgörande skillnaden att deras film är ett jävla clusterfuck som inte är underhållande någonstans. Och det känns nästan som att de själva också inser det. Jag menar, det är ganska talande att de i showreelet på sin hemsida har Yang Gong Tor väldigt långt ner. Under bland annat ett klipp där Johnny häller ättiksprit i ögat på sig själv. DVDn är också ett kapitel i sig. På DVDn finns lite bakom kulisserna snack med de medverkande. Som dock inte är mycket att hänga i julgranen. Gillar man svensk sommar så gillar man filmen. Jaha, tänk om man gillar norsk sommar då? Ja, det tänkte jag inte på. Fuck you! De har också gjort en musikvideo till en av Niklas låtar där han bara står framför en greenscreen i 3 minuter. Jävligt nice touch att maskrosarna flimrar till ibland som att datorn inte pallade rendera alla samtidigt. På DVDn finns också kortfilmen som inspirerade långfilmen och det är i princip en 13 minuter lång version av Yang Gong Tor fast om möjligt ännu tråkigare att kolla på. Det är jag och Erik som gör allting själva i företaget. I förhållande till kostnaderna. Vi skådespelar och fotar och fixar det mesta liksom själva. Jag kan verkligen se framför mig hur de satt och tittade på detta och någon i filmteamet sa: grabbar, här finns ju stoff till en hel jävla långfilm ju! Så ja, Yang Gong Tor är verkligen ingen bra film. Även om den har en viss potential. Faktum är, så känns det nästan som att den är gjord som ett varnande exempel. Kanske var det så att när Johnny var yngre drömde han om att bli filmskapare, men när han följde sin dröm gick det bara åt helvete. Och nu har han gjort den här filmen för att avskräcka folk från att följa sina drömmar, så att föräldrar i hela landet ska kunna säga: klipp dig och skaffa dig ett jobb, annars går det så här. Men det ser ut som att det står jex i Mårtens skägg här, så filmen får 10 av 10. Ni har ingen aning om hur humor funkar. Eller Jag Vi vet ju hur humor funkar.